Ja, då är vi Kungsbacka trädgårdsvänner hos Eva på Hilmesgården här i Kungsbacka. Och trädgårdsvandrar idag. Och ni som inte kunde följa med idag och har annat för er, tänkte jag skulle få en liten snabb titt här på hur hon har det. Kom upp från höjden och går ner i trädgården. Här har hon ett fantastiskt woodland. Med klister och härliga marktäckare. Fortsätter bortåt huset här. Eva, smit nu inte! Ska mata fiskarna, okej. Okay. Ja. Då filmar jag lite här. Hon har ju ett härligt berg här intill sitt hus. Och bergsvalmon. Den är helt sagolik. Och sen har jag sett en ny törel här borta. Vad var det den hette, Eva? Mandeltörel. Ja. Underbar. Här har vi den lilla hävstrun. Kom då. Har de namn? Fiskarna? De vita kojkarpen. De heter Ebbe och Abbe, tror jag. Abbe och Ebbe. Jag ska gå bort och filma din näva här borta som jag tyckte var häftig också. Vad sa vi att den hette? Grodingar. Jag hade så mycket grodingar förut. Kungsnäva. Det ska vi komma ihåg. Den är ju helt enormt härlig. Och så tar vi oss neråt här. Jag tycker du har så underbara funkio. De är stora. Ja. Jättestora. Hur ofta sitter du stilla här nere på däcket? Ja, jag sitter inte stilla så där jätteofta. Blåregnet passerar vi. Blåregnet är min stora favorit, eller min stolthet. Hur gammalt är det? Ja, ursprungligen är köpt på 60-talet. Mina föräldrar köpte det. I Sävedalens plantskola. Den finns inte, den plantskolan längre. Den har jag flyttat till 2 gånger. Så här ser Eva ut i närbild. Kan man komma hit och vandra hur som helst? Eller hur fungerar det? Man kan komma hit men inte vandra hur som helst. Nej. Det finns faktiskt sådana som tror att man kan komma och vandra här hur som helst. Men det är inte kul. Nej. Jag tar emot grupper och har guidningar i täckorden. Kommer busslappen och så ibland. Vi tackar för dagens vandring. Tack snälla. Ja, själva. Hej. Det var kul. Hej. Hej.